Hörru, kom du ihåg den där festen hos Mange? Ja, jäklar vad han bjöd alltså. Ja, jag kommer ihåg den där slurken jag tog i halsen och kylde ner. Han bara tjatade om att vi skulle dricka det, jag fattar inte. Vadå dricka det? Känslan när man glider in på klubben, 10 000 i fickan. Ni vet vem jag är, så jag bjuder på drickan. Drick den, jag sa. Drick den, hon sa. Drick den, Mange sa. Drick den. Det kan vara bärs eller vatten. På morgon och på natten. I bassängen eller rymden. På matten, efter chatten. Genom halsen eller trasten. Hela hinken eller slasten.